runt 20 föreningar och 350 elever från olika vuxenutbildningar i Köping möttes idag när det ordnades temadag kring just föreningar på kompetenscenter. Vi tycker det är viktigt att visa, vi har så många elever från andra kulturer, att de får se dels vad svenska föreningar står för och också den här, ja, vi har en svensk tradition av föreningsliv som ofta tar väldigt lång tid att överföra. Vi ser till vår glädje idag att vi har några av våra elever som dyker upp här som representanter för föreningar, men det skulle behöva vara många, många fler som tog del av föreningslivet. För det är också ett bra sätt att komma in i samhället, tror jag. Vad skulle det här kunna leda till för eleverna? Att de får en möjlighet på fritiden att utveckla ett intresse. Kanske motionera eller en hobby. Och att de samtidigt får en möjlighet att lära sig mycket mer om svenska språket när de träffar svenska lite mer naturligt i en förening. Vad skulle föreningarna kunna vinna på det här? Ja, många mer medlemmar, tror jag, och framförallt liksom också ett rikare. De har en chans att bli berikade i sitt föreningsliv. Andra sätt att göra saker på, andra sätt att tänka. Det kan nog bli rikare för bägge parter, tror jag. Ja, på mig, jag har börjat skolan här i Köping 6 veckor, men det är en jättespecial dag. Det här som enligt min åsikt, det är jättebra för alla invandrarelever här om dag. De blir reda på som visar till alla olika föreningar som låter jättebra. Som varje förening, de har olika kurser som alla kan delta in. Är det något speciellt du skulle vilja göra? På mig, när jag var här i Sverige, jag intresserade av två som jag lagar mat och så tränar musik. Eleverna fick testa på och veta mer om allt ifrån dans, svampar, fiske, träning och fäktning. Vi gör en prova på fäktning i det kompetenscenter och det är jätteroligt faktiskt här och de känner jättebra här. Det finns 2 klasser nu, de gör prova på och de känner nu att fäktning är jätteroligt och också det är viktigt för, jätteviktigt också för kroppen, fysik och som idrott. Så de gillar den jättemycket. Vad tror du det kan leda till att gå med i en förening? Ja, det är ju den här sociala samvaron, om man säger så. Och ja, aktiviteter som, jag menar, medlemmarna får ju också säga vad vi ska arrangera för aktiviteter. Vad kan det här leda till för er? Förhoppningsvis, fler medlemmar. Ja. Det. Vi har ju sett att det är ju många invandrare som är ute och fiskar efter Köpingsån. Och det vill de kanske också. Vi vill knyta oss till oss. Varför då? Ja, jag tycker att man kommer från ett annat land, annan kultur. Och då tycker jag att man kan spinna vidare på det i klubben. Idag inleddes rättegången mot de 2 män, 18 och 21 år gamla, som åtalas för bombhoten mot Stureskolan och 2 fall av mordbrand, bland annat brandskadades delar av Vasaskolan. De båda männen står åtalade för falsklarm, mordbrand och ringa narkotikabrott. Och duon har erkänt men inte gett någon förklaring till motiv enligt åklagare Helena Lundgren. Rättegången förväntas avslutas på måndag. Nu när vintern närmar sig så får solen färre timmar att visa sig om dagarna, vilket leder till tidigare kvällar och mindre solljus. På grund av den minskade mängden solljus så känner sig allt fler personer deprimerade och suger efter sötsaker och andra godsaker blir allt större. Tulla Wallsten, överläkare inom psykiatrin, säger att man vanligtvis blir nedstämd, får koncentrationssvårigheter, sömnstörningar av olika slag och vid årsbunden depression blir man oftast extremt trött. Mer tid i dagsljus mår vi alla bra av. Och vid behov även terapi, fysisk aktivitet och medicin. Detta enligt P4 Västmanland.
Ja, vi håller på med en stor ombyggnation av alltihopa i stort sett. Från golv till tak. Ut med allt gammalt och sen blir det in med ny inredning. Det är gamla Klingas lokaler som det nu ska fräschas upp, och det är ordentligt. Hela lokalen är utriven och det pågår putsning och byggnation i varje hörn. Den gamla var lite sliten och vi ville satsa också, vi ville göra det rejält. Så att det ska bli kanonfint. Vad är det ni kommer att förändra här? Ja, det är i stort sett allting. Hela butiken kommer att bli helt ny. Serveringen kommer att renovera, men vi kommer att behålla våra gamla möbler som vi hade. När kommer det här vara klart, tror ni? Onsdag ska det vara klart, tror du eller ej, men det ska vara klart då. Det har ju varit likadan inredning här under väldigt, väldigt lång tid. Varför ändrar man på ett vinnande koncept? Ja, vi behövde lite nya kyldiskar. Det är ju det som ökar i den här branschen och vi var tvungna att göra någonting åt kylan. Och då pratade vi fram och tillbaka om vi skulle göra om lite grann. Men sen tog vi beslutet att nej, vi kör nytt, rakt av, ordentligt.